Så idag har vi begett oss till Olsson Parts i Ellös och vi står här vid en ganska fin Volvo L30B. Men vi ska egentligen prata IT-frågor. Men det är ändå en bra utgångspunkt och som tur har vi med oss Christian Askland som arbetar som IT-chef. Vi ska lära oss lite mer om Mina Maskiner idag. Vad är det för någonting? Ja, Mina Maskiner är ju en funktion vi har byggt på våran e-handel på olssonparts.com. Den är byggd i syfte att göra det enklare för kunder att köpa helt enkelt. Ja. 4 olika fall ska vi gå in på här idag. Om vi börjar med maskinen vi har här, en L30B. Räcker det som information om man ska vara säker på att få rätt delar? Nej, det gör ju inte det. För L30B har ju gjorts i flera olika upplagor. Och enda sättet att egentligen veta exakt rätt reservdelar till den här är att veta serienumret. Ja. Och den har vi ju här på maskinbrickan. Är det smidigt samlat allt man behöver för att vara säker på identiteten och vara säker på vad som passar? Precis. I det här fallet så har vi allt på maskinbrickan och det leder oss in på första behovet egentligen som våra kunder har. Att kunna köpa reservdelar till en maskin som finns flera olika varianter av. Ja. Då gäller det att registrera informationen på förhand. Så att du inte, när det väl är bråttom, när det väl har gått sönder, står där och funderar på vad var det jag hade nu då. Nej, för det är inte alltid behovet uppstår när man är hemma vid datorn och har tillgång till allt. Precis. Är det lika enkelt på alla maskiner att hitta identiteten som på den här? Nej, det är ju inte det. Ofta finns det en maskinbricka dock. Men det kan finnas flera. Det kan finnas på olika plats. Det kan finnas en bricka på motorn, på framaxeln, hytten och så vidare. Det finns ganska mycket kunskap om det hos er här på Olsson Parts, medan ni har ett fantastiskt bibliotek och reservdelar. Ni har duktiga medarbetare. Det kanske går ber om lite om hjälp. Jajamän, precis. Det är bara att ringa oss och hjälper vi till som vanligt på telefon. Det behövs. Men första fallet här handlar alltså om att göra det enkelt att köpa rätt för kunder. Där man har flera olika varianter på maskinen helt enkelt. Då rekommenderar vi att man tar en bild på maskinbrickan. Så då gör vi det här. Där har vi i det här fallet allt vi behöver veta egentligen för att köpa rätt. Och sen så går vi in på olssonparts.com, mina sidor. Och här har du då Mina Maskiner. Här kan du enkelt lägga till en ny maskin. Och registrera och koppla precis den här rätt maskinmodell till dina framtida reservdelsköp. Och tack vare allt arbete ni har gjort där inne med ert eget bibliotek, så då blir det rätt helt enkelt. Jajamän. Här väljer jag förvalt L30B, men jag har valt den serienummersbrytningen som vi kallar det, som ger mig rätt reservdelar för den här intervallet utav serienummer som har samma reservdelar helt enkelt. Ja, det är jättesmidigt. Även om man bara har en maskin, var säker på att det blir rätt. Absolut. Sen har vi det andra fallet då. Förutom att göra det enkelt att köpa rätt till en maskin med många olika varianter, så är det också det här med återkommande köp. Du kanske har många maskiner och gör regelbunden serviceplan varje år förhoppningsvis. Då är det ju allra enklast att gå in och bara köpa samma del igen. Men då vill man gärna hålla isär köpen baserat på vilken maskin man har köpt det till. Och då ser vi här också att vi har maskinhistorik, orderhistorik på maskinen. Och här kan jag då gå in och se exakt vad jag har köpt till den här förra årets service. Köpa det igen. Om man har maskiner eller hemmabyggen och grejer som man har handlat till tidigare eller som man handlar till, ni har reservdelar men det är inte en serietillverkad modell som ni har inlagd. Kan man ha någon hjälp av ert system innan maskiner då också? Det kan man ha. Man behöver inte koppla sina maskiner till våran reservdelskatalog direkt, utan man kan lägga in en egen maskin. Jag har till exempel lagt in min egen vedkluv. Ja. Och så lite hydraulikdelar till den som man har köpt kan man ju koppla till den maskinen för att komma ihåg vad det var som passade när man väl har kommit på det själv så att säga. Så där har vi flyttat oss till andra sidan och också bytt perspektiv lite grann. Nu utgår vi från att man är en serviceverkstad. Man reparerar andras maskiner och man beställer såklart mer delar. Ja.
Vad har man för nytta av systemet Mina Maskiner här? Jo, det förklarar vi enklast med en följesedel. Den har vi här såklart. Och verkstäder har ju ofta behovet av att göra flera större beställningar. De beställer delar till många olika maskiner och många olika kunder. Ofta i samma beställning. Då kan det ju vara svårt att hålla isär när man får en stor leverans från oss. Ja, Vilken del ska till vilken maskin? Eller vilken kund till och med. ja precis. Och då ser vi det här. Direkt på följesedeln när du har använt Mina Maskiner och kanske lagt upp dina kunder till och med under Mina Maskiner som maskinägare. Då ser Så- man det, just det, både ägare och vilken maskin delen är till och numret är. Precis. Så när du packar upp så är det enkelt att veta vad som ska till vad. Ja. Och det är återkommande hjälp också såklart när du måste dela upp betalning med. Precis. Det andra, om man säger den fjärde kundbehovet här då som vi pratar om är Ja. vidarefaktureringen. Det är också någonting som är stor utmaning för verkstäderna många gånger. Man gör många reservdelsköp, man servar många maskiner Ja, och man behöver veta vilka delar som ska faktureras vilken kund helt enkelt. det är väldigt mycket dubbelarbete som riskerar att bli, som Ja. man helt undviker här. Precis. Då har vi även detta på fakturan. Så även på fakturan så har du märkningen tydlig då. Och kan i fakturahistoriken under maskin eller kund som du kan lägga upp på under Mina Maskiner se vilken kund har jag fakturerat, vad har vilken kund betalat. Helt enkelt då. Ja. Ja, det är en jättebra lösning. Är det ännu mer i pipen att utveckla systemet vidare? Ja, det är ju, kommer nya funktioner nästa år. Första kvartalet så planerar vi bland annat inköpslistor kopplade till maskiner och maskinägare. Och även förenklad fleranvändarhantering då. Om du har väldigt många användare på en verkstad till exempel som ska samsas om maskiner och kunder så ska vi förbättra det systemet också i början av nästa år. Gäller det att komma in och regga sig här på Mina Maskiner Jajamän. så man kan vara med från start här. Passa på att använda det. Det finns många fördelar med det. Och framförallt så blir det enklare. Ja, avslutningsvis en snabb sammanfattning. Vad är de 4 största fördelarna med att regga sig på Mina Maskiner? Ja. Då hade vi första fallet. Lätt att köpa rätt. Ja, Registrera maskinen på förhand med all den informationen du behöver veta. rätt Seriedelar. reservdel. Ja, precis. Och lägg in det på Mina Maskiner. Sen Andra är nummer fallet. 2. Återkommande köp. Har du lagt in din maskin så har du en orderhistorik som följer maskinen. Och då kan du lätt köpa rätt servicesatser och så vidare nästa år då det är dags igen. Ja, och 3, då var man inne på att man reparerar någon andras maskiner. Precis, då har vi verkstäderna och då har du behovet av att kunna särskilja vad du har köpt till vad. Exakt. Stora beställningar, många ordrar. Kunna följa den historiken och även få det på följesedeln när du packar upp dina beställningar. Och 4, avslutningsvis. Vidarefaktureringen. Ja, Att även på fakturanivå kunna se vilken kund och vilken maskin ska betala för vilken reservdel.